kör två mål i den här träningen. Ja. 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 Så här, olika typer av två mål. Två mål. Vi kommer nog köra två mål. Det är garanterat. Vad Jesper? De kommer snart. Vi ska köra lite. Jag och Fredrik får hålla lite upp här. De får ha möte. Ja, de får ha möte. Då gör ni så här, killar. Att ni tar varsin puck. Så friåker ni runt här. När jag blåser så vill jag ha tre snabba hockeystopp runt omkring. Vi jobbar med puck. Du menar med ett hockeystopp? Alltså med puck. Ni jobbar med pucken hela tiden. Åker runt själva. Ni bara åker jättesakt och skjuter i sargen, eller hur? Det var inte det vi skulle göra. Åka runt och... Ja, men åka runt med pucken, inte skjuta sargen. Och sen, vad gör vi när det blåser? Vi ökar tempot till max. Och så vi kör två skrivpustopp, så det blir mer fart. Så vi ett. Ja, vi kan köra två då. Vi vänder på det då. Nu vill vi se förbättring då. Thank you.
inte sagt att du ska börja. Exakt det jag tänkte säga. Den är skitkul. Men där någon ska fånga. Ja, kan vi ta dem in på den här? Man ska bara fånga den på något sätt. Fånga den på något sätt. Kör vi upp med den i handen. Upp med den. Fokus lite långt.
upp den i handen. Kom igen killar, låt upp den i handen. Bra, bra jobbat. Avslutsträning, en liten uppvärmningsövning. Uppvärmning för William också. Det kommer ett led där och ett led här. Och man kommer göra puckarna bara! Man kommer göra två avslut varje gång. Så först tar man sin puck, åker runt cirkeln typ. Och så, helst vill man ner vid centrallinjen, eller hur? Och sen skjuter man. Sen åker man ner runt där typ. Och så får man en passning på det ledet. Passar tillbaks. Gör en omklivning och få tillbaka ett pass igen där uppe. Och så går man på mål. Men har vi gjort förut va? Ja, om röda står där då, om du står först Axel. Ta röda i tempo killar. Ja, men det skjuta i krysset. Inte alltid. Thank you.
Får se. Nej. Tackling så fan får. Det kom bra på det. Det stod inte. Hallå. Kör samma skatt. Det kommer så här. Och så bara ja, så här. Så springer du och gör en bolt över. Jag vet. Det är dem. Nej.
sen. Jag lovar, ni kommer sen. Bara fråga. Hur många gick över centrallinjen? Två gånger. Visst var det mål då? Nej. Jag gick över alla gånger. Det blev inte ett enda mål. Jag tror jag är för dålig på att skjuta. Jag tror det är William som är bra. Du är bättre. Nu ska vi köra en annan övning. Det är också lite avslut. Och vi måste, när vi kommer mot målvakten, vad vill vi göra? Göra mål. Pucken ska in, eller hur? Ibland känns det som att ni, i alla fall när det var öppet mål, ni började lägga in. Pucken ska in i mål. Pucken gick in tre gånger. Jag nu vet jag inte riktigt hur det funkar, men man kommer i alla fall åka en bana runt där och så in i ett avslut. Så får man en ny puck, den har vi gjort förut, och då får man en försvarare emot sig. Peter, berätta lite mer. Kommer du att lägga en muta på klipp och den slår ner dem? Vi har säkert lagt. Vill du lyssna? Kom in, lyssna. Vi kommer att spela försvar en mot en. Vi kommer köra den här banan. Den har vi gjort med David ett par gånger. Ett led, de svarta börjar som försvarare, de röda kör som anfallare. Anfallarna börjar att köra den här banan med puck. Just det. Kommer in här. På ena sidan och så jobbar du... Ja, så här. Eller vad menar du? Enbart ena sidan. Jaha, så. Och sen runt där, chippa över. Men det var jag som inte chippade över. Alex, du ska vara efter Clifford!
Ville!
gör du? Fred, du var i vägen! Passar upp så blir man anfallare. Upp, upp, upp. Och det, man passar upp sitt lag så blir det anfallare. Den kan ni allihopa, eller hur? Nej. Ja. Jag fattar inte.
Nej, men det är jättelätt. Ja, men det är den vanliga. Jag ser upp till honom. En i några i forwards, några i backar. Backarna ska... Jag hörde inte ens vad han sa. Vad passar det? Vi har kört den här imorgon. Vad sa du, killar? Vi har två lag. Alltså, alla vet. Svarta, röda. Ja, men om du står stilla och lyssnar så har du. Jag gjorde ju. Nej, du var där. Killar, nu gör vi så här. Vi tar röda där, vi tar svarta där. Max! Max, kom! Max, får jag smaka ur din flaska? Ska jag smaka din flaska? Får jag smaka ur vatten? Får jag smaka vatten ur din flaska? Jag vet inte. Jag och Max och någonting. Det är du som ska hålla koll på den. Max! Love, du tar där! Max, stå där! Max, stå där! Kör ni matchtempo nu? Nej. Ni åker liksom, så ni åkte, röda åkte liksom och, lite halvlugnt och titta på de andra, eller hur? Ja. Det startar och stopp så blir det när man försvarar, eller hur? Ja. Annars är det ingen idé om vi kör spel, då blir det bara, då kan vi lika gärna
Nu kör vi lite riktigt, eller hur? Ja. Det där är faktiskt en kort anfall. Svackra i anfall, eller? Ja, kort anfall. Svackra. Nej, vad gör du med det? Vad gör du med det? Så ni vet.
gång då! Ställer ni uppe på blå igen? Thank you.
Mamma mia, mamma mia. Sorry.
sak på vår plats. Alex är en dålig förlorare. Vinnare alltså. Han jublar varje gång, han är sämst. Det kan inte gå, men han stannar på kvapsidnivå. Alltså, vi kommer komma i kappar, Alex. Byt! Sopa! Ja, det gjorde jag. Jag ska vara kvar hos min farmor. Ja. Vad händer?